Nu ska vi in och prata med Svensk Handel. Bengt Nilervand har inviterat oss för att höra på deras syn på framtidens betalningar. Hej, välkommen. Hej, tack ska du ha. Tack. Bengt, framtiden för kontanterna, hur ser den ut? Ja, som jag säger, här ute i handeln så har vi en omsättning på 720 miljarder per år. 80% av de transaktionerna är kortbetalningar idag. 5 år så tror jag mer än 90% är digitala betalningar. Och så om 25 år så har vi knappt några kontanter kvar. 2040? Det stämmer. Jag tror att framtiden, då kommer vi ha betalningar via mobiltelefoner. Men vi kommer också ha det via smycken, armband, klockor. Men därmed tror jag att mobiltelefonen kommer att vara där liksom huvuddevicen. För att man kan kommunicera på ett helt annat sätt med en mobiltelefon i form av lojalitetsprogram, kuponger, marknadsföring. Som du inte kan på samma sätt i ett smycke eller ett armband eller även en klocka. Ja, fördelen med kontaktlösa kortbetalningar det är ju framförallt snabbheten. I vissa miljöer så är det oerhört angeläget för både handlarledet och konsumenten att det går snabbt. Och då tänker jag på arenamiljöer, i barer, i kioskerna, även i dagligvaruhandeln är snabbhet viktigt. Sen tror jag definitivt att om du tar nästa steg, det vill säga betalningar via mobiltelefonen, då finns det uppsidor både för konsumenten och för handlarna att kunna kommunicera på ett helt annat sätt. Från handlarledet kan jag skjuta ut mitt lojalitetskort, jag kan få se det med rabattkuponger istället för papper kan du få digitalt. Och det tror jag vi som konsumenter kommer tycka är betydligt bättre och smidigare. Vem kommer först med kontaktlösa betalningar? ICA idag är ju den första ut med kontaktlösa kortbetalningar. Och det är uppskattat definitivt från handlarledet som säger att det går mycket smidigare, mycket snabbare. Men även för konsumenterna som tycker att det här är bra. Det är smidigt, det uppskattas väldigt mycket av den äldre generationen som då kan göra snabba betalningar utan PIN-kod. Upp till 250 kronor. All right. Tack för nu, Bengt. Ja, det ska du ha. Tack för informationen. Där känner vi Svensk Handels syn på framtidens betalningar, i alla fall inför de nästa 5 år. Vi ska ut och leta efter andra aktörer, innovatörer och se vad de tänker om framtidens betalningar, så följ med.